4. Riksrevisionens rapport om konsumentskyddet på det finansiella området. Och här börjar Roger Hedlund, Sverigedemokraterna. Tack så mycket, fru talman. Idag står jag här i stället för Angelica Lundberg på grund av rådande situation och ska därmed läsa upp hennes anförande i debatten. Idag debatterar vi regeringens skrivelse med anledning av Riksrevisionens rapport om konsumentskydd på det finansiella området, och jag vill börja med att yrka bifall till reservationen. I rapporten redovisar Riksrevisionen sin granskning av statens tillsyn kopplat till konsumentskyddande regelverk. Granskningens syfte har varit att undersöka om regeringen, Finansinspektionen och Konsumentverket har skapat förutsättningar för att tillsynen ska kunna bidra till ett högt konsumentskydd inom området. Riksrevisionen konstaterar i rapporten att trots att förutsättningarna stärkts för ett högt konsumentskydd på den finansiella marknaden sedan den senaste granskningen så upplever konsumenterna att problemen ökar. Det är inte lätt att vara konsument idag, och det finns mycket kvar för regeringen att göra på det för att uppnå ett fullgott konsumentskydd. Åtgärder som skulle underlätta för konsumenter är till exempel bättre ursprungsmärkning och innehållsförteckningar. Särskilt konsumentskydd för barn och unga i den digitala världen och skärpta regler vid telefonförsäljning. Ytterligare åtgärder som skulle förbättra för konsumenterna är möjligheten för myndigheter att dela information med varandra. Med dagens regelverk sätter sekretessreglerna många gånger stopp för den typen av informationsutbyte, vilket är olyckligt. Reglerna om sekretess finns till för att skydda den enskildes uppgifter gentemot det allmänna och ska inte utgöra hinder för informationsutbyte mellan myndigheter. Riksrevisionen konstaterar också i sin rapport att offentlighets- och sekretesslagen 2009:400 sätter vissa hinder för ett effektivt informationsutbyte mellan de myndigheter som omfattas av granskningen. Det är därför angeläget att regeringen snarast tillsätter en utredning för att se över hur sekretessbestämmelserna kan förändras för att underlätta informationsutbyte mellan myndigheter samtidigt som den enskilde är skyddad. Och med det inlägget så tackar jag för mig. Tack. Tack så mycket. Och nästa talare är Sanne Lenström, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Idag debatterar civilutskottet alltså betänkande 24, Riksrevisionens rapport om statens tillsyn och konsumentskydd på det finansiella området. Jag vill inledningsvis yrka bifall till betänkandet och att rapporten läggs till handlingarna. Finansiella produkter och tjänster är något som används av i princip alla i samhället. Utan effektiva lösningar för sparande, lån, försäkringar så skulle det moderna samhället inte fungera. Utbudet av finansiella tjänster är stort och konsumenterna upplever det oftast komplicerat att välja rätt. Konsumenten har ett väldigt stort kunskapsunderläge jämte mot säljaren av finansiella tjänster. Och i den här riksrevisionsrapporten så granskas alltså regeringens, Finansinspektionens och Konsumentverkets arbete med det konsumentskyddande regelverket kring dessa frågor. Det finns synpunkter som har riktats mot myndigheterna och regeringen, och jag tänker främst fokusera på regeringens synpunkter och bedömningar av Riksrevisionens iakttagelser i den här rapporten. Regeringens generella mål kring konsumentpolitiken är väl fungerande konsumentmarknader och en miljömässigt, socialt och ekonomiskt hållbar situation för konsumenterna. Ett högt skydd på det finansiella området är en viktig fråga för regeringspartierna, och det är glädjande att Riksrevisionen kan se att flera framsteg har gjorts. Styrningen har gjorts tydligare, granskningen har förbättrats och rapporteringen till riksdagen har också ökat. Rapporten nämner såklart även klagomål, och den nämner också att dessa kan ha sin grund i lite olika saker. Vissa saker gäller till exempel bankernas öppettider, kortbetalningar, teknisk service och annat.
Medan andra synpunkter gäller sånt som rör myndigheterna och regeringen. Fru talman, det finns ett antal problem inom regeringens ansvarsområde som Riksrevisionen anser behöver ses över. Det nämns bland annat statistik som visar på ett ökande antal ansökningar om betalningsföreläggande från finansiella företag. Detta visar på vikten av effektiv tillsyn och samarbete mellan Finansinspektionen och Konsumentverket så att bestämmelserna i konsumentkreditlagen följs. Regeringen ser allvarligt på den här utvecklingen med betalningsförelägganden och har därför vidtagit åtgärder om att skärpa lagstiftningen om marknadsföring av kreditalternativ vid e-handel. Det vill säga att när du handlar via nätet så ska inte kreditalternativet komma upp överst och det ska heller inte vara ikryssat i förväg. För att stärka konsumentskyddet har regeringen även vidtagit andra åtgärder. Man har remitterat en promemoria om stärkt konsumentskydd på inlåningsmarknaden. Ny lagstiftning har införts för försäkringsföretagens uttag av avgifter vid återköp och flytt av individuella personförsäkringar. Och en ny reglering för tjänstepensionsföretag har införts. Ett annat problemområde som har funnits är konsumentskydd inom premiepensionssystemet. Det har under en lång tid funnits brister här enligt Pensionsmyndigheten och det har förekommit både olagliga och olämpliga aktiviteter på det här området. Flera åtgärder har vidtagits i närtid för att komma till bukt med det här problemet. Telefonförsäljning och marknadsföring av fonder och tjänster kopplade till premiepensionsområdet förbjöds den 1 juli 2018. Telefonförsäljningen hade varit en så stor källa till problem att 38% av synpunkter och klagomål till Pensionsmyndigheten gick ner efter att det här hade införts. Kraven på de fonder som deltar på fondtorget har också höjt betydligt och samarbetsavtalen har blivit mer omfattande. Pensionsmyndigheten har dessutom numera löpande uppföljning av bolagens efterlevnad av kraven. Dessa förändringar har genomförts för att skapa ett tryggt och hållbart premiepensionssystem i väntan på att ett nytt regelverk med ett fondtorg finns på plats. Riksrevisionen bedömer att de åtgärder som har vidtagits har väsentligt stärkt konsumentskyddet på det här området. Det skulle kunna förbättras än mer, men då gäller det faktorer som är utom svenska myndigheters kontroll. Regeringspartierna är överens med Riksrevisionen om att det krävs tydligare krav inom EU-samarbetet. Krav på att tillsynen bedrivs effektivt i alla medlemsstater. Detta skulle kunna förbättra konsumentskyddet än mer. Fru talman, i betänkandet finns också en reservation om att offentlighets- och sekretesslagen innebär vissa hinder för en effektiv samverkan mellan myndigheter. Frågan nämns i rapporten och regeringspartierna instämmer i Riksrevisionens bedömning av problematiken. Regeringen har redan beslutat om vissa förordningsändringar till Finansinspektionen och Konsumentverket för att komma till bukt med det här problemet. 1 juni 2018 inkom också en myndighetsgemensam rapport om hur man ska samverka för och lämna ut uppgifter mellan respektive myndigheter. Och den här rapporten ligger nu till grund för arbetet med att förbättra reglerna kring sekretess och offentlighet på området. Frågan bereds just nu inom regeringskansliet och eftersom frågan är under beredning så ställer sig varken jag eller utskottet bakom den här motionen och reservationen. Med det sagt så får jag önska fru talman och riksdagens ledamöter en trevlig sommar. Tack så mycket för det. Det finns inga fler talare på listan till civilutskottets betänkande 24. Riksrevisionens rapport om konsumentskyddet på det finansiella området. Är debatten därmed avslutad? Svaret är ja. Och vi övergår till civilutskottets betänkande 25.